Hej, vi är ofta med på Rödeby skolan. Rödeby är en ort i södra Sverige. Med denna bild vill vi visa hur vi står enade och fångar EU med våra hjälpande händer. Vi tycker att vi unga borde få synas och höras mer. Vi tycker att vi har många tankar och idéer som gynnar vår framtid och miljön.